Hej och välkomna hem till oss i Falkenberg. Nu ska ni få se vad jag har fått vara med om under detta året. Ett år som har inneburit musik på många olika sätt. Ni kommer att få se adventskalendrar, mingelspelningar, digitala konserter i mängder och också livekonserter. Det första klippet, livekonsert, är ifrån mars och det är inspelat i Älvängens kyrka. Varsågoda. Fick jag för mig att jag skulle sända digitala konserter. Jag gjorde live på min Facebook-sida. Jag började sista mars. Och fram till och med december har det blivit 15-16 stycken. På olika teman, med olika gäster och mycket, mycket olika musik. För detta var mitt sätt att dela med mig av det som jag tycker om under denna tiden. Och detta fortsatte också sen under Musikhjälpen-veckan. Jag bestämde mig för att spela live minst en gång varje dag och samla in pengar till Musikhjälpen. Så här kommer ett ihopklipp av vårens, sommarens, höstens och vinterns live med Piano Marcus och live med Piano Marcus för Musikhjälpen 2020. Varsågoda. We'll be right back.
Utan ljus.
Yeah.
Vill ha en idiot, lägg din hand i min. Lägg din hand i där båda systrarna får.
Jag har tänkt lite grann på vad som kunde hända mig idag. Om jag levde i en annan tid där det var så mycket vildare, skulle jag vara dräng eller biskop eller smet i slipis ofta sko. Som jag hade smitt med en hammare som jag fått av gamle tog. För vår. Så jag följde säkert med en båt när vi drog emot på ett vikingatåg. För om jag var stark som en viking när vi gick i land i Aberdeen, fick jag plocka hem några skotska får och några tunnor hembränt vin. Om jag var en viking levde jag som röde hon. Om jag var en viking Hallå. Hallå. Välkomna hit till Rådhustorget, Falkenberg. Så här ser det ut idag. Visst är det alla här. En hel del folk inne på Hermans faktiskt. Ja, verkligen. Ja. Nu har jag suttit här i 50 minuter och nu ska Mats sitta här i en timme drygt. Ja, ja, det blir ju drygt då. Ja, ja, precis. Och nu ska vi spela helt orepat här. Ja, någonting fyrändigt. Precis. Mörk på bil, till mörkt vi är.
Nu är det den 30 december och vi ska alldeles strax spela in en nyårsbön som kommer att sändas digitalt imorgon på nyårsafton. Och detta blir det sista musikaliska som jag gör för i år. Nu vill jag säga stort tack till alla som har varit med och spelat på alla projekt som jag har haft. Spelat, sjungit och varit delaktiga på alla olika sätt. Och tack till alla er som jag har fått lov att spela med. Och det största tacket av allt går till er som tittar, lyssnar och följer med på allt detta. Jag önskar er ett riktigt gott nytt år och välkomna tillbaka 2021. Then I spent so many nights thinking how you